شالوم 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 بيتساب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንዕኩም شالوم جيت فشاملين جيت فريد ورمير እዚህ ካብሲ አጂ ኢንተርናሽናል ንጎንጎድ ማሐላለፍ ካብ ስቱዲዮና ፕሮግራሚ هذا البرنامج som sänds dagligen från CRG International Studio. كل ጊዜ ሰዓት 4 ናይ ንጎ አቢቱ ክትርክቡ ይኹም Ni kommer kunna finna det varje morgon klockan 4. ንመዓልትኩም ተጸብቕ ንሓሳባትኩም ድልውጥ ናይ እግዚአብሔር ቃል ንካፈለሉ ፕሮግራም Det är program där vi delar Guds ord till er som gör er dag vacker och som förändrar er sinne. ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም Och det är programmet det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልት ዝኸውን ቃል ክንካፈል ኢና Och idag kommer vi få ta del av det här ordet för dagen. እግዚአብሔር ዋልታና ይድብል Herren är vår beskyddare. እግዚአብሔር ዋልታና Herren är vår beskyddare. ዘዳግም 33:29 I 5 Moseboken kapitel 33 vers 29. ወእስራኤል ቡጪኻ እግዚአብሔር ዝዳሓነ ህዝቢ መን ይኸመኻ ዋልታ ሓገዝካ ንሱ ድማ ሲፍ ሓበንካ እዩ ጸላእትኻ ክብዙኡኻዮ ንስኻ ድማ ኣብ ልዕሊ በረኽቶም ክትረግጽ ኢኻ Det står så här: Salig är du Israel, vem är dig lik? Du är ett folk som har sin räddning i Herren. Han är din skyddande sköld, ditt ärorika svärd. Dina fiender ska visa dig under dånighet och du ska gå fram över deras höjder. እግዚአብሔር ዝዳሓንካ ህዝቢ መን ይኸመኻ Vem är som dig, du som har blivit räddad genom Herren? ምኽንያቱ ካልኦት ከመኻ ኣይኮኑን Och det är för att de andra är inte som dig. እግዚአብሔር ናይ ህይወቶም ዋልታ ሓበኖም ኣይኮነን För att Herren är inte deras hjälte och räddare. እግዚአብሔር ዋልቶኦም ኣይኮነን Herren är inte deras sköld. እስኻ ግን እግዚአብሔር ዝዋልታኻ ህዝቢ ኢኻ Men Herren är din sköld, du är ett folk som är Herren. ኣምላኽ ሲፍ ሓበንካ እዩ Herren är din svärd. ብእግዚአብሔር ዝዳሓንካ ህዝብስ መን ይኸመኻ Så du som har blivit räddad av Herren, vem är som dig? ዋልታ እንታይ ይስርሑ Vad är en skölds uppgift? ዋልታ ንዓኻ ኽጥቅዕ ካብ ዝመጽእ ነገር መከላኸል እዩ En sköld är en som beskyddar dig från allt som kommer för att försöka attackera ናትካ dig. ዋልታ ናትካ ተኸላኻሊ ሰብ ኣይኮነን Din sköld är inte någons person. መንግስቲ ይኮነን Det är inte en samhälle. ገንዘብካ ኣይኮነን Det är inte dina pengar. ናይ ህይወትካ ዋልታ ኣምላኽካ በዓል እዩ Ditt livs sköld är Herren i sig själv. እግዚአብሔር ኣነስ ዋልታኻ ኢልካ Herren har sagt till dig att han är din sköld. ስለዚ ምንም ነገር ነዚ ዋልታ ዝሓሊፉ ከጥቅዐካ ንኽእል ሓይሊ የለን Och det finns ingen annan styrka som kan gå och bryta den här skölden som du har. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ክዘረብ ከሎ ኣብ ኢሳያስ 54 ከምዚ ይብል ጥቕሲ 17 Så när vi går till Jesaja 54 vers 17 står det så här: ንዓኺ ክውግኡ እተሰርሐ ኣፅዋር ኩሉ ኣይክጠቅምን እዩ ኢሉ ይዛረብ Det står ingen vapen som smids emot dig ska ha någon framgång. ንዓኺ ክውግኡ ዝተሰርሑ ኣፅዋር ኣይክጠቅምን እዩ ነቲ ዝተስእክ ልሳን ኩሉ ድማ ክትረትዐ ኢኺ Och ingen vapen som smids emot dig ska ha någon framgång. Och varje tunga som upphäver sig mot dig ska de inte lyckas. ኢሲ ዋዩ ንዓኺ ክውግእ ዝተሰርሐ ኣፅዋር ኣይክጠቅምን እዩ ነቲ ዝተስእክ ልሳን ኩሉ ድማ ክትረትዕየን ኢኸ ስለምንታይ ኢሉ Så varför står det att ingen vapen som smids mot dig ska ha någon framgång och varje tunga ska falla av? እዚ ድማ ርስቲ ባሮክቲ እግዚኣብሔር እዩ Och det här står det att det här är Herrens tjänares arvdel ጽድቆም ከኣኻባ እዩ och deras rättfärdighet kommer från mig, säger Herren. ጸላኢ ዝደለዮ ዓይነት ፕላን ኣብ ልዕሊ ህይወትኩም ይውፅእ Oavsett vilken en plan den fienden lägger ut över era liv, ዝደለዮ ፕላን vilken plan än som han vill, ኩሉ ኣይጠቅምን እዩ inget av det där kommer lyckas. ምኽንያቱ ኣምላኽ ይዋልታኹ Och det är för att Herren är din sköld. ኣብ ከባቢኹም ብዙሕ ደሰንብት ድምፅታት ኣሎ Om det finns massa röst som skrämmer er runt omkring er, ሰባት የፈራርሑ ከለዉ om människor skrämmer dig just nu, ሪላክስ var lugn. ምንም ኣየምፅኡን እዮም De kommer inte kunna hämta ኣምላኽ något. ዋልታኽ እዩ Herren är din sköld. እግዚኣብሔር ዋልታኽ እዩ Herren är din sköld. ትብዒ Var frimodig. ኣምላኸይ ዋልታ ይበል እዩ Säg Herren är min sköld. ሕማም ኣይዕወተልክን እዩ Sjukdom kommer inte ha seger över ሰባት dig. ኣይዕወትልኩን እዩ Människor kommer inte ha seger över ዲያብሎስ dig. ኣይዕወተልክን እዩ Djävulen kommer inte att lyckas med dig. ምኽንያቱ ዋልታ ኣለኪ Och det är för att du har en sköld. ሸፋን ኣለኪ Du har en som täcker dig. ተኻልኻል ኣለኪ Du har en som beskyddar dig. እስከ ምሳይ ከምስምዑ Så bekänn med mig. እግዚኣብሔር ናይ ህይወተይ ዋልታ እዩ Herren är min sköld. ናባይ ዝውርወር ፍላጻ ኩሉ ኣይጠቅምን እዩ Ingen vapen som smids mot mig ska ha någon framgång. ኣምላኸይ ዋልታ እዩ Herren är min sköld. ክፉእ ዘበለ ነገር ኣባይ ኣይበፅሕን እዩ
Inget dåligt ska komma i närheten av ስለዚ mig. ከይፈራሕኩ ብህድኣት እየ ዝነብር Det är därför utan rädsla jag lever mitt liv. ንዋልታ ይኣምነ Jag litar på min sköld. ዋው ስለዚ ንብርሃም ኣነ ዋልታኻ እየ ኣብ ቅድሚት እመላለስ ኢሉ Det är därför Gud sa till Abraham, jag är din sköld, vandra inför mig. ኣምላኽኩም ዋልታኹም እዩ ብጎይታ ደስ ይበልኩም ናይ ዝወርሒ መጨረሻ ኣሎ Gud är, gläd er i Herren, Gud är er sköld, och idag är den sista dagen i den här månaden. ሻሎም ኔክስት ማንዝ ይራኸቡና Guds frid, vi ses nästa månad.